är Pizzanisse. Vi är på väg till... Oj, vilket ljus. Vi är på väg till Norrköping av alla ställen. Faktiskt. Så man fortfarande? Ja. Gött. Vi är på väg till Norrköping. Men vi har hamnat på världens krokväg som har varit så här jättelänge. Vems fel är det? Det är mitt. Det är GPSens fel. Nej, vems fel? GPSen. Nej. Vill du att jag ska säga att det är mitt fel? Alltså? Man kan aldrig skylla på en GPS. Det kan man väl. Det är den som har tagit fram GPSen. Google Maps. Jag blir aldrig åksjuk, men jag börjar fan bli åksjuk till och med på den här vägen. Säger de det? Blir du aldrig åksjuk? Nej, jag blir typ aldrig, alltså jag har typ aldrig varit det i mitt liv. Men när jag skulle kolla efter dina tips så blev jag ju det helt plötsligt. Tips på telefonen. Vi ska i alla fall åka till Norrköping. Bo på ett hotell eller något. Och kolla på utomhusbio. Om det inte regnar, vilket det gör nu. Alltså den här vägen. Så det blir mys. Eller hur? Det är så att säga. Så vi får se. Har du varit på utomhusbio någon gång? Ja. Har du? Ja. Vart? Skämtade. När då? I Ryd. Nähä. Åh jävlar. På vart? Rydsen. Vad var det för film på Rydsen? Där hygglarna fanns. Alltså titta. Boxen i det här läget då ger allt sitt stöd för att man ger den minst. Hallå, Briden! Nu visste vi inte riktigt hey. Vad det handlade om för typ av skada, men när vi satt och pratade lite så sa du att du var hej! Är du på hotell? Första gången du är på ett hotell. För att undvika blåsor. Du sätter ett skydd under foten och tejpar fast det. Han hade det även innan, såg man ju. Och han tar och satt en ny och försökte fixa det. Så att där kan vara en blåsa som sitter väldigt ytligt eller djupt in i foten. Och gör det så... Det är nu är vi äntligen framme på vårt hotellrum. Det är lite stökigt när man kommer in och bara kastar och säger okay. Nu ska den här lilla tjejen få mat. Och sen ska vi gå ut och äta, tänkte vi. Och sen om det inte regnar massor så ska vi gå på utomhusbio. Vi får se. Det är fint. Mysigt. Helt inne i kameran. Ser du dig själv? Ja. Mums, mums. Lyckligt. Värsta regnet där också. Ja, när det bara kommer lite. Nu letar vi restaurang här i Norrköping. Jag har hittat en restaurang. Vi är svinhungriga. Och där är Lycka. Skönt vid elden. Mm. Att vi precis insåg att vi aldrig ätit på en restaurang. I Sverige tillsammans, bara vi. På sju år. Så nu gör vi det. Fast det är inte helt ensamma.
Är det gott? Ja, faktiskt riktigt gott. Jag håller med. Det blir nog ingen utomhusbio för det regnar fortfarande ganska rejält. Vi får se, vi ska köpa godis. Eller? Vad var det? Jag ska köpa godis. Ja, ska köpa godis, ja. Kanske också att köpa några godisar. Ska vi mysa istället, Lyckis? Men jag skulle vilja se, alltså, där är vatten. Aha, så jag älskar vatten. När det inte kommer från himlen, älskar jag vatten. Ja. Ej. Pappa, kan du säga pappa? Kan du säga pappa? Kan du säga pappa? Vi sprang ut från hotellrummet för vi såg solen där borta. Ser ni den? Oh my gosh. Så nu hoppas vi att vi hittar till vattnet där nere. Det kan nog säkert bli fint. Åh, på solnedgången! Ja. Då hoppas jag inte... Oj, nej! Oj, kolla vilken fin grej! Oj, vilken dålig fokus det var just nu. Va? Nej, blev det fokus. Faktiskt, åh, så slår den precis när vi går förbi. Oh my god! Dun, dun, dun. Måste vi tyda då? Det var väl tydligen inte här de pratade. Som, vad heter det? Ja, det är det där huset jag letade efter. Vilket? Vad heter det? Arbetsmuseumet eller något. Aha. Eller det ser ut som det i alla fall. Men jag trodde att det var här de pratade. Du vet, Norrköping. Du vet den där reklamen när de bara Price Ranne Gunnar. Ja, jag tror vi är här. Jag ser vatten i alla fall. För jag tror. Men vänta, ah. Exakt. Kolla! Wow! Kolla vad fint! Solen är här också! Kolla vad mycket vatten det fanns i Norrköping! Oj, kolla! Fint! Har du badat där med tämmendring? Såg du att det var en park här förut när vi åkte? När vi gick? Ja, när vi åkte för mobilen. Då såg vi en fin park. Där vill jag hitta. Tjusigt, tjusigt. Vi hittar fontänen. Där borta är den. Så dit ska vi ta oss nu. Om vi kommer ner med barnvagnen ditåt. Oh, fy fan. Knatt. Look at the Santa butt. Vet du vad Lycka är? Elsa har sagt att Lycka är Santa butt junior. För du fick ju välja om du skulle vara Santa butt eller Christmas butt. När det är juletider så heter han, och du valde ju Santa Butt. Så när det är juletider är den här grabben Santa Butt. Och där är Santa Butt Junior. Kolla vad fint de har gjort här. Med palmer. Syns de? Oj, nej men wow, vad fint. Kaktusar. Många, många kaktusar. Vilken som är finast? Vad som är finast av allt här?
Men jag tyckte nog faktiskt att den där var finast. Vilken tyckte du? Det är ju för fan en balta aloe vera växt. Den kaxen, den minsta där i graden. Minsta? Den svarta minsta. Den som har ramlat där? Nej, den. De som är lite grå. Den som går steg för steg uppåt. Oj, vad söt. Kolla, jättefint ju. Oj, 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 vad fint. Jag vet att mamma vill ha en sån här. För Elsa förstörde den. Hon skulle vara blomvakt. Lycka är i Norrköping. Norrköping. Mm. Det är nutter där. Jag vet inte om det syns. Eller är det nutter? Eller bäver? Eller vad fan heter de? Wow. Krokodil. Krokodil. Du ser bara, det är en krokodil. Vi är inte i Mexiko nu, gubben. Shit, kolla, vad coolt. Vad fan hade du trott om du såg den där under? Ser inte ut som en krokodil där, kolla. Erkänn. Såg du den här lyckan? Kolla, simmar runt där. Ofta du såg den. Ja, men det såg ut som en krokodil. Först trodde jag var en anka som hade fastnat i en typ säck. För han var uppe ur vattnet typ. Wow. Han ställde sig upp så, i vattnet. Coolt. Kolla vad fint det är nu med solen. Solen går ner. Coolt. Bra öga där, Andrea. God morgon. Säg god morgon. Hej, hej. Det är inte god morgon att säga hej, hej. Nu har vi sovit här, jätteskönt. Och nu ska vi gå och äta hotellfrukost. Ooh, lilla prinsessa. Är du prinsessa? Ja. Where are you going? Ja, ah, nu håller jag med dig faktiskt. Mm, vem hade rätt? Jag. Vadå du? Jag hittar redan i Norrköping jämfört med den här grabben. Idag är vi och ja, vi kollar lite affärer. Chillar med lite. Och den som chillar mest är this girl. Kolla bara fossingen.